til hjelp for alle skolen. Så vil jeg også vite, så kommer det inn her. Hvordan er nærmere kan jeg skolen? 430 til 500. Ja. Her med. Hej! Får jag börja ta det själv? Nu läser jag en filosofisk bok som heter The Alchemist som är norska. Brukar du böga sådana? Ikke nek, men också nem. De har tillfäll de skolaböcker så hvis man inte lätt med efter kan man lämna om man är vännerna eller hvis man inte heter något. Vad heldur du om mycket bögasarna och möjligheter som det ger? Jag hade mycket bra som det är hyggligt. Det är fria stad och jag nekv tillfäll av nekv från ymskomalen och nekv från ymskomevnen. Så jag hade till redan. Nu var det en lärarstad. Hej! Här sitter lärarna och fyra kassett. Fem alla. Här går inte när mycket praktiskt skolan nu. Här kan man alla kort sitta och sig eller göra skolan. Här skolan är två kantiner. Här är så kan man ta. Och här är den större. Vi är nu färden in i kvarten i kantinen att oss har vi Ingun som är en kantindavna. Ingun, är det näck som köper här på Fradekon? Ja, det tar jag för avslutning så köper den ägg. Vad kan man till dömes köpa Fradekon här? Smörjebröd och pizza och bom och müsli. Allt gott. Katar kantina. Nu får jag stå igen. Ska jag titta? Ja. Då är jag snabbt så tjocka. Ja, kom igen då. Ja, okej. Måste. Ja. Jag kan ringa till Halle Röring nu. Till spela Röring till shoulder för talen. Kan jag ha tagisant. Yes. Vi går och vi får det då. Det gör vi. Det nu. Då är det högt. Så får jag det här i med henne ner. Och så tar jag ju. Ja, men jag fick det.